Nu är Dragan och jag här på mitt på slätten. Vi letar efter, vi ska ha någon litet, vad heter det? Åker här någonstans. Här brukar vi vara när vi var små, odla vete med farmor och farfar. Över linjen kallar man det då. Eftersom järnvägen går där, där ser man järnvägen. Här borta har vi den lokalvägen och något tiotal meter längre bort in den internationella motorvägen som går till Makedonien, Grekland, Turkiet och så vidare. Klockan är strax 16 sådär. Det är en lördag den 4 juli. Hittar vi den? Här är någon som har sått paprika. Det behöver nog bevattnas tycker jag. Det ser ganska torrt ut, eller hur? Ja, de har grävt runt den och tagit bort allt ogräs. Så sen kommer de ju bevattna. Det måste finnas några rör nedpetat här någonstans. Men vad var det som snackade om att något rör som vi hade, hade någon dragit ut i smyg på natten och stulit? Det är väl verkligen så här. Jo, men vad fan, han har slog dörrar och sörjar och det när han byggde firman. Det är ju folk i... Här har vi majs. Ja, det här är inte, det här går ju rakt. För vårat gick så här var ju vårat. Titta. Kan det vara den där då? Kolla, nej, så här, kolla så och så gick det så. Ja. Så det här är inte heller vårat. Det här går ju rakt, ser du? Ja. Så våran gick så här, snett så. Det måste vara längre bara. Man måste ha med sig en GPS eller har du koordinaterna? Vi kan ju kolla på telefonen. Nej. För det borde vara inskrivet i de där papperna från Lantmäteriet. Då vet man ju exakt. Då behöver inte kalla ut någon lantmätare. Nej, men det var ju en vit fläck. Ja, men när de skriver in det. Ja. Men då, när de skriver in det så kan man ju bara räkna efter alla andra. Men det här kan ju vara det vårat alltså. För det är ingen som sköter det. Alltså du och jag har ju en som du och jag äger själva. Ja. Som vi har fått från Tetska. Ja. Så det var jag dum när jag var i katastrof. Jag skulle fråga, ska du kolla vad Dragan Milkovic och Gagarin Milkovic äger? Och så slår jag han på vårat namn. Ja. Då får han upp allt som du och jag äger. Men vi går och åker dit en gång till och ser om det lägger. Då kan vi kolla. Om det är i huvud taget överfört till oss. Det kanske står på Tetska. Ja, det är bra att veta. Hörru, det var ju massor av ogräs på Dadamladens. Och så här höga sådana. Ja! Var det vi som pröjsade förra sommaren och fixade inskrift? Ja. Ja, det var du som gjorde. Jag bad ju Strina göra det förra året, ja. Men hon gjorde ju aldrig det. Så det gjorde ju jag det. Vad tog han betalt för det då? 300 spänn. Han fick ju åka in från Läskå. Oj då. Så det finns ingen i byn som kan göra sånt? Det finns det säkert. Det är någon av de här som är så här snett. Mm. Ja, jag tror nog vi står. Det är någon av de här alltså. Eller också kan det vara den här. Men Gordon har väl järnkoll på det? Ja, han vet. Men de här är obrukade. Jag tror inte det är någon av dem där. Jag tror nämligen att det är... Men var det så jävla långt? För jag räknade stolparna här. Mm. Så jag kunde orientera mig. Jag glömde bort lite stolpar. När vi var här med Tyttan gick vi ju ner till någon av de här... Ner ända fram till järnvägen. Ja. Det fanns ju en väg där man kunde köra. Men den var ju genväxt. Det kan ju vara den här. Så vi ringer Gordon och fråga. Ja. Var han odlat? Eller också kan det vara den här bredvid. Ja. Men den är inte så här jävla stor. Den är smal och lång. Jag tippade det på honom. Men den här är ju lång, den här är ju bred. Ja, nu är det för långt bort. Eller hur? Det här är ju samma väl? Ja, det ser ut som det. Men det ser ju att vetet är övermoget. Så det kan ju vara Gorran som har sått vete, men han har ju inte tid att skörda. Mm. Nej, det här är två olika åkrar, ser du? Det här är ja, det är en gren. Det ser man. Där. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, det är nog den här. Mm. Någon av de här två. Mm. Tror jag.
här, det kan ju inte vara här bort. För de där träden är för gamla. Mm. Vishne, de har varit där förut. Så vi har inte gått över den jävla vishne. När de här får vatten, då kommer de bara explodera. Jag kommer ihåg i Slanister när jag och var där och där såg de ut. Mm. Sen vattnade vi dem. Sen kom vi tillbaka någon vecka senare. Då bara boff. Eller någon vecka senare. Uh-huh. Har vi någon som har potatis? Nej, det är ingen av de här så här. Nej, vi är för långt bort. Konstigt att Checkmin, alltså byborna på Checkmin har jordlott det här ändå här bort. Det känns lite avlägset. Ja. Men de delar väl upp det, stycker upp det mellan de olika byarna nere på dalgången. Det ska bli rättvist. Ja, men någonstans börjar ju, alltså Lipovica ja. Börjar ju här. Mm. De har, det är också en vit fläck. Mm. Det blir mycket paprika här i alla fall. Ja. Vad är det här? Ja, vi får reda på det förr eller senare. Ska jag ringa Goran och säga vi kommer imorgon eller? Ska vi säga samma tid, Dragan? Eller fråga honom när det passar. Ja. Mm. Vi kan ju komma på dagen. Ja. Då ser så jävla skabbiga deras tomatplantor. Mina i Sverige när jag såg det, de var kul. Du ser han där borta, han hade ju förberett för bevattning. Det ska säkert den här också göra. Zau, av det gaga. Kvetot, Ivanova. Aj, det tog Goran i Litetka. Mi mislimo da dođemo sutra. Koje vreme pasuje na vas? Da dođemo posjeti kod vas sutra. Koje vreme pasuje? Kad se svi kući, ako će muž ide da radi u njivu. Pa ajde, će kažemo oko 7, a ako ne pasuje, nek se javi Goran ili tatko. Dobro. Ajde, zdravo. Ja. Han sa att de passar när som helst, men de kanske är ute och gör något. Vadå när som helst? Alltså, de är ute och jobbar. Så vi 18-19 tiden sådär. Ja, eller de kommer hem då ungefär, vanligtvis. Får höra av sig om det inte passar. Det är bättre att ringa till Goran. Ja. Ja. Ska jag ringa honom då? Då ser man har med sig sin mobil. Ja, det har han. Det är säkert upptaget med förhållning jag har. Här har vi den internationella motorvägen. Folk susar förbi. Inspelat lördag den 4 juli år 2015. Klart slut.